första början. Det här är Mario Kart Tour som jag lovade att jag skulle göra efter jag har gjort Dr. Mario Worst app-recension. Och jag tog upp detta i min podcast och spekulerade hur jag tror att det här spelet kommer att innehålla. Och nu när det har gått ett tag och jag har spelat det här jättemycket, så kommer jag som vanligt ta några ord och berätta hur jag tycker om det här spelet. När jag tog upp detta i min podcast så visste jag inte hur detta kommer att bli. Och jag har sagt att spelet kommer att vara gratis som demo från början och sen köpa efteråt om du vill spela mer, likadant som Super Mario Run. Men jag hade ju fel, för hela spelet är gratis, så du får köra hur mycket du vill. Eller ska jag säga att det är gratis? För detta är ju också ett freemiumspel där delar i det kan nämligen kosta. Men jag säger så här att om du spelar detta utan att betala någonting så är du en riktig gamer. Och det kommer jag ta upp sen. Men nu vill ni veta hur jag tycker om det här spelet. Du kör som man brukar göra i andra Mario Kart-spel. 8 spelare i en bana från start till mål, åker in i speciella lådor för att använda vapen för att hindra andra förare. Ingenting är ändrat hur det är, men det är lite annorlunda än det andra. För det första så kör man bara i 2 varv. Det låter kort, men det räcker ju bra för att köra klart en bana när du kör i mobilen. Du kan nu ha upp till 3 vapen med, beror på vilken karaktär du väljer. Och får du 3 samma så blir man osynlig och samtidigt använda vapen hur mycket man vill, tills det försvinner. Innan hade jag tänkt att man kommer att använda gyro som en ratt för att styra. Och det kan man ju göra. Men i detta så styr man med touchshell, så man drar till vilken sida man vill styra till. I början får man välja hur du vill styra. Man får välja att styra vanligt eller manuellt driftsladd. Detta var ett problem från början för att det är enklare att styra med den vanliga och svårare att styra manuellt. Men du måste ha manuellt om du ska sladda bättre så att du får den bästa boosten för att vinna. Tack och lov hade de i senare uppdateringar lagt in en knapp för driftning om du vill någon gång sladda. Det intressanta är hur man håller telefonen om man ska spela. Vanligtvis är det bättre med liggande för du får den där widescreens-känslan när du spelar. Men i standard för detta är stående. Det finns en bra anledning att du styr bättre än att spela liggande. Då är det enklare att nå touchknappar när du spelar. Vad för banor spelar man? De flesta i spelet är de gamla banor från alla Mario Kart-serier. Men det finns också de nya banor som spelet erbjuder som är baserat på de riktiga städer i världen som New York City, Paris, Tokyo, London och flera. Det är många olika kupp och du kan hoppa in till den bana du vill köra när som helst. Så var inte det från början när de släpptes. Förr körde man linjärt från bana till bana och låser upp nya kupp med kärnor som du har samlat. Men det var när de släppte. För sen har de ändrat så att alla kupp är upplåsta så att man kan välja banan när som helst. Bra att komma ihåg är att spelet inte är likadant som de andra Mario Kart-serier. Detta handlar inte om att köra först till mål, utan att göra så mycket som helst som att besegra motståndare, hoppa på rampen och åka på boostmarken. För spelet är nämligen poängbaserat. Och de poänger som du samlar får stjärnor för att låsa upp nya saker i spelets gång. Och nu när vi pratar om att låsa upp, just nu låser man upp saker som karaktärer, bilar och segerflygare under spelets gång. Så samtidigt när du samlar stjärnor samlar du även röda rubiner. Och detta används när du ska köpa röret där det lottar saker som kan ge dig prylar och karaktärer. En rolig sak är att det första när jag startade spelet så låste jag upp den första karaktären som blev Toadette. Och då tänkte jag, om spelet heter Mario Kart, varför kunde man inte spela Mario först? Han är ju huvudpersonen i detta spel. Alltså det är som att göra en spel med Mario på och det första du spelar är inte Mario. Vänta nu här. När du ska köra en bana så väljer du vem du ska spela. Och här är det lite roligt. För olika karaktärer och bilar är uppdelade i olika nivåer.
Vad detta betyder är ju högre nivå du väljer, desto bättre poäng får du när du spelar. Så det gäller att välja rätt karaktärer och bilar till rätt bana. Och att man spenderar mycket att göra olika tricks för att få kombo och samla poäng till stjärnor som därefter får man några prylar eller rubiner om du ska låsa upp saker eller uppgradera för bättre poäng. Detta är annorlunda än vad de vanliga Mario Kart är. Men jag har lärt mig att om man spelar i mobilen så blir det ju bättre än skillnaden om det hade varit samma koncept. Det är som när jag spelade Sonic and Sega All-Star Racing i mobilen. Det är samma koncept som konsolversionen, men skillnaden är att jag spelade inte jättemycket. För mobilen använder jag mest av annat än bara spela hardcore-spel. Och vad händer om det ska börja ringa? Då måste jag bryta spelet och då förlorar jag allt när jag kör i kuppen. Därför funkade konceptet i Mario Kart Tour att det inte är samma sak så att man fastnar i en pågående kupp, utan man kör en bana och sen kommer man tillbaka senare. På tal av det, på varje kupp är det 4 banor, men 3 är vanliga medan den 4:e och sista är en mission som kan vara att man ska åka in i ringarna, ta ner Goombas, göra så många kombos som möjligt eller köra på de små dry bones på vägen ända till mål. Det är många kupp, men sen kan det hända att banor dupliceras så att du kommer att få köra den igen. Men då blir det annorlunda och då kommer man få köra hela banan baklänges, eller så lägger de en extra ramp som inte finns på den vanliga så att det blir roligare. Men då kommer det något intressant som ni kanske kommer att tänka er om ni ska spela detta. Vanligtvis så brukar ju allting läggas till i spelets gång med nya banor så att spelet tar ju aldrig slut. Men här är det inte så. För när jag spelade klart alla kupp som fanns, och det tog ju förstås en hel vecka att klara ut, så tror man ju efteråt att det kommer lägga till nya kupp med nya banor. Men så är det inte det. Det är så att var andra vecka så uppdaterar de i spelet där de byter ut till nya banor och så återställer de i spelets gång. Kupper, stjärnor som du har samlat, uppdrag och där man slänger in rören. Men allt från det du har samlat som fordon och karaktären är kvar och din status. Men allting återställs så då måste du spela om alltihop. Detta är ett nackdel om man ska säga att om du kör ett bana och sen har du inte tid för du har ju annat för dig och så väntar du bara några veckor och kommer tillbaka. Då missar du den bana du vill spela och så måste du vänta i en viss vecka för att det ska lägga tillbaka det. Och att de återställer stjärnor, det är som att ta bort en high score från listan. Och jag har inget problem med det, men det finns ju några som tycker det. Som jag sa, det här är ett gratis mobilspel. Så detta betyder att även ett betalningssystem om du ska köpa för att få det bästa. Men jag kan säga så här att spela så mycket du kan. För du kan ju även få de rubiner utan att köpa till. Sen vet jag inte de här spelare som brukar köpa den här dyra rubiner. Men även här finns det också som du kommer att kunna betala. Och det är en prenumeration på guldmedlem i Mario Kart Tour. Vad detta betyder är att om du är guldmedlem så får du något extra om du spelar mycket. Som att du får ju mera rubiner, uppgraderingsbiljett och mera förare och fordon. Detta har även tillgång till 200cc som är det snabbaste hastigheter i alla Mario Kart-spel sedan 8. Men då funderar man så här. Finns det någon som är desperat på Mario Kart att det vill ju erbjuda mer? Jag har ju spelat många Mario-spel och jag ser inte Mario Kart ett outstanding spel av alla. För detta är ju ett spin-off. Och varför prenumerera på ett spelapp? Varför inte ha en koppling från Switch Online eftersom jag betalar att spela online och att det är ju ett Nintendo-spel så då borde det ju funka. Kanske expansion pack. Men nej, eftersom att detta är gjord av en annan produktion så håller de till det spel som de gör. Men det är ju ett Nintendo-spel. Men vad görs det? Det är ju Mario Kart i mobilen och då är det ju nätet som håller ju till det. Så om du är uppkopplad till internet så kan du ju spela mot de andra online.
Eller? Gör det verkligen? Vad jag menar är att när du startar igång spelet, då kommer du till ett väntrum som söker efter andra spelare via nätet. Så att du inte bara kör mot CPU hela tiden. Men sanningen är, det gör du. Du spelar ju inte online mot andra som kör. Som ett bevis, när spelet börjar så kan du ju som skippa intro på banan för att börja köra. Men då hade ju påverkat för andra spelare att intro skippas. Och jag har inte sett att någon annan har gjort det. Så detta är ett lögn. Betyder det att jag kan bara spela CPU hela tiden? Nej. Det finns ju ett multiplayer-sektion längst ner åt vänster så att du kan alltså spela online mot de andra över nätet. Så varför har de ett väntrum i den vanliga? Är det för att de söker efter spelare som är baserat på deras status så att det blir svårare? Men det visas ju inte vilken nivå det ligger på. Och det känns som att alla gör samma sak, varken hur spelare gör. Så jag fattar inte. Och det var ju allt som jag kunde ta upp om detta spel. Så nu kommer frågan. Är detta bra? Här kommer det något intressant. Först av allt, det här är ju ett Mario Kart-spel så det betyder att det är riktigt bra. Men för det andra, jag tror inte Mario Kart är gjort för mobilspel. Vad jag menar är att detta är gjort för spelare med intensiv. Så det är inte som till exempel att du kan som koppla av i bussen eller på tågen och så kan du fokusera både på spelet och även utifrån. Och när jag gjorde recensionen på Dr. Mario World så är det så att detta spel är gjort för att koppla av. För det är ju ett pusselspel där du samlar poäng och det känns inte intensivt. Men Mario Kart är fortfarande aktiv och kommer att uppdatera mycket i spelet med nya saker. Men det kan hända också i framtiden, som det hände med Dr. Mario World, att det kommer nämligen att läggas ner om de kan inte fortsätta. Så vad händer med de här nya banor som finns i Tour? Kommer de att försvinna helt och hållet? Inte riktigt. För i år så släppte de ut en DLC på Mario Kart 8 Deluxe för Nintendo Switch. Där du kommer att få nya banor från gamla spel. Och så kommer de att fortsätta och lägga till ända till slutet av 2023. Och några av kupper kommer att innehålla de banor som originellt kommer från Mario Kart Tour. Så det har en backup om det här skulle läggas ner. Men tills dess så tycker jag det här är roligt och det är ju värt att spela. Så det var det och nu ska jag gå ut och spela Pikmin Bloom. Glöm inte att lyssna på mitt podcast som ni kan hitta på plattformar som Patreon, YouTube, Spotify och andra.